bli av med bilen i Tyskland. Hur gick det förra gången vi var i Tyskland? Då var det ju för sig inte... Det var inte vår bil, men då blev de stannade direkt efter båten. Och polisen frågade om de skulle ut och flyga. Men hade de en vinge på... Båda så. Nej, det var ingen polis. Jag är inte helt säker, men det var nog 5 år sedan vi var här sist i Tyskland. Med bil, eller? 2018. Ja, vi tänkte vi var först. Det var vi inte. Helvete. Ja. Det var ju sjukt. Typ 1 kilometer för att vi ska svänga. Ja. Ja. Det är galet. Men de kommer... i Tyskland i alla fall, de dricker bärs. Ja, men det var verkligen så första här, dricker bärs. Klockan är 5:12 så att det är tillåtet. It's still here. Hej! Båda bilarna är med. Checka läget. Det är en jävla kö. 1 kilometer typ och det är inte vad. Men eftersom att vi ska ställa ut och ha företagsmånter, eller vi ska stå i företagsmånter, så ska vi checka läget om vi kommer in för det här. För detta är nog camping och vanlig utställning. Ja, just det. Äntligen framme. Vi har hamnat i Tyskland på Reisbrennen, en av Europas största japsträffar. Ja, det är gigantiskt. Vi var här 2018 utan våra bilar. Och idag? Ja, idag. Då har vi med oss 2 bilar ner. Både MK5 och din S14 här. Jag tror man kanske kan se, där har vi S14. MK5 ser vi inte just nu, men det är jätteroligt i alla fall. Och detta har vi fått möjlighet att göra tillsammans med Link och Haltune då. Ja. Så vi står och hjälper dem lite, och det är därför vi tänkte att vi ska försöka passa på att när vi inte är här och hjälper till så vill vi kunna visa evenemanget. Som sagt, det är ju lite kontraster från vad vi ser hemma i Sverige. Ja, det finns allt från drifting, time attack, drag racing, anti-lag-tävling och allt finns här. Och som sagt, högt till lågt, alla är välkomna här, och campingen är också helt sjuk. Ja. Vad vi har minst i alla fall. Ja, det går ju bussar här inne för att ta dig till olika camping areas liksom. Ja, exakt. Nu står vi vid banan är bakom oss, eller där man sitter, och sen är det fullt med garage här. Och där är det shoppar och allting. Ja, shoppar och så vidare. Det är som sagt mycket att visa, så vi tänker väl att vi får kasta oss in och... Vi ska sluta babbla och så visar vi er vad vi tycker är ballt. Jag har redan hittat, jag tror det är 4 eller 5 bilar från Fast and Furious-serien. Det tycker jag är jävligt ballt. Så de tänker vi att vi ska filma bland annat. Ja. Och sen vet jag också att det är en sjukt grym kille. Han jobbar även med Link. Ja. Som har byggt en del bilar, typ Gazoo Racing Toyota-bilarna. Så som sagt, vi ska in och kolla, och vi hoppas att det kan ge en bra helhet om hur det funkar på ett japsevent utanför Sverige. Exakt. Nu kör vi. Jag tror inte det sitter en C18 i den här. Kan du se det?
en helvete stor turbo, kolla här. Ser du den? Höger. Ser kompressor. Jag kan inte ens se in där. Den. Det går inte ens att se. Den är större än mitt huvud, så mycket kan jag säga. Här ser man lite. Kanske du kan se baksidan på kompressorhuset. Shit, vad svårt. Kan inte ägaren bara komma så vi kan få... Ja, det är torrsump. Den här bilen, den här går nog bra. Det är wheelie bars och helvetes breda sulor. Jag har nog aldrig sett en S13 så här innan. Nej. Coolt. Det hade jag velat att de tog till Jap Days typ. Så här, eller ja, nu finns det inte så många som kör japanska bilar i dragracing kanske. Tyvärr. Här ser man ju ändå en helt annan stil på vad du prioriterar att bygga och sådär. Det är en sak vi har märkt här ganska snabbt. Det är att i Sverige är det mycket fälgar och sänka. Här skiter de i om du har JR-fälgar eller vad du har. Ja, här är det inte så mycket fokus på fälgar och sänkning. Det är mycket OZ-fälgar, det är vad jag har sett. Men det är också mycket, ja, men mycket exakt. annat. Det är kul. Detta är himmelriket för oss japsfolk. Ja, det är en jävla fin PS13. Ja. Och här ser man ju lite av affärerna. De har ju liksom hyrt in sig i garagen så det är fullt med shoppar hela vägen. Och du fortsätter 10 garage till där borta liksom. Ja. Så vi kanske nästan skulle kunna gå och visa vad det finns i shopparna. Har du kollat? Nej, men där ser det ut som att de säljer Tain. Ja, det är en riktig idénshop där inne. Ska vi gå in på den? Ja, vi kan kolla. Där säljer de fälgar. Eller jag vet inte om de... Fälgar säljer de nog inte kanske på plats, men de har väl visningsexemplar. Det är så mycket japanska bilar här så det är svårt att veta vad man ska titta på. Jag kan säga att han kommer ju inte ut förrän på söndag. Han har inget val. Han är inbökad. Och detta är ju... Det är också så att utställning, de har en hot Emporia area typ. Där är det väl lite utställningsbilar, men det står ju sjukt mycket bilar på campingarna. Och typ runt banan är det typ som en velodrom. Och där står det ju med fullt med bilar. Nästan så vi skulle se om vi kunde få tag på en drönarpix. Ja, vi ska jaga någon med drönare. Men de är ju förbannat dåliga på engelska i det här landet. Ja, det är väl det man har fått lära sig. Ja. Tunnelbanor som man håller i. Det är här man ska försöka hitta någon så här, speciell ratt och sånt också. Kolla, de säljer fortfarande din energidricka. Oh my god! Här köpte jag en energidricka för 5 år sedan. Vadå? Oh my god, finns det till Nissan? Skittar egentligen vilken det är. Det hade ju varit perfekt att mecka dit det ikväll. Det behöver en turbomössa, det kanske de har här inne. Ja. Maybe. Maybe. Här har de Wonderbounce. Wonderbounce. Street racing is not a crime. Well, it is. Did fuck it. My Supra. Is it a Supra? Det är din bil, Mattias. Ja. Det finns, typ allt finns här. Jag vet inte om detta är typ begagnat också. Lite där borta. Rattar och stereo och fan vet jag. Gud, det finns verkligen hur mycket som helst. Block. Lite koppling och sånt och om det går sönder och stereos.
du på priset? Jag ville bara jämföra lite vad det kostar hemma och här. Vad kom fram till något? Ja, typ samma. Ja. Här kanske de har en turbomössa till mig. Turbo Nej. hats. Turbo hat. Tror inte det. Jaha, då går vi vidare. Okay, so He's busy with the helicopter. yeah, Yeah. very important. We are here together with Reese from Link. Now I'm officially talking English in this video, so we will see how it goes. But we would just like to say thanks for having us here. Well, same. It's very nice. Yeah. And it's not the first time you're here, right? No. I've been here, I think, 3 or 4 times. So, yeah, it's a great event. It's getting bigger every year. I hope next year we come back with maybe all of your cars. Yeah, that's the plan actually. idea. So right now it's also the first year for me with Link, and today you have also shown me a lot of great features. Yeah. And I would just like you to show really quickly some of them, just to make people understand more what kind of different ECUs you have For sure. and the possibilities comparing maybe to other ones. Yeah. Yeah. Certainly. Yeah. We're also here with this S15 and an R34. GTT with GTT. GTR body kit. Actually, this one is quite interesting. Yeah. So I think what a lot of people don't know about Link ECU is that we use like genuine plug-in ECUs. So a lot of other brands, they use like an adapter harness between the one ECU and then the factory harness. But ours a genuine plug-in, so you can actually take the old ECU out of the factory enclosure, put this one in. It looks very stock, very clean. Less points of failure because there's only one connection between the car's harness and the ECU itself. Yeah. But the best thing about this one, it's built on our G4X platform, so you still get all the same motorsport features that you would get on a Wiren ECU. You just get it in a much more convenient package. So it's like a sneak version. Yeah, sneak that's the word. version. Yeah. Because this one I've been trying to read more of this weekend, and here you can see different kind of ECUs. Exactly. And here I can see I compared this plug-in one, and it's they have a lot of common with the Fury, right? Exactly, yeah. Between the Fury and the Extreme, so it's based off the Extreme ECU, so we can run up to, basically it's a 6-cylinder if you're running, a 2J in an S14 or an RB, something like that. But yeah, 4-cylinder setups as well, because we do a lot of Evo work and a lot of Subaru work. Subaru, I think, is one of our most popular cars. Subaru? Yeah, for sure. Oh, wow. We started, our first ECU was a GC8 WRX 31 years ago. So 40 years ago? Yeah. Oh my God. Long time. That's a lot. Yeah. So actually here you also have the one I use. Yep. And Extreme and Storm. Yeah. Yeah. So I think and a PDM, a beautiful little PDM. I think the best thing about the Storm is it's a more cost-effective version. It still runs 8 cylinders, but it's designed to be for someone who doesn't want all the bells and whistles, all the motorsport functions. Yeah. It's a little bit better priced compared to the Extreme or the Fury. The main difference between the Extreme and the Fury is we have onboard lambda control with the Fury, and that runs 6 cylinders sequentially. Otherwise, you can have an external lambda system with the Extreme, and then you have 8 cylinders. Okay. So I currently run an Extreme in my S13, which is
only a 4-cylinder, but that way I get all the extra I/O plus the CAN lambda as well. Ah, okay. So you can have it if you're only running 4 cylinders. Correct. You get 4 extra inputs. I see. And also you show me some features because in the last video we showed you when the engine was starting up. We tried to see how it worked a little bit, and you gave me a lot of pro tip, and I think it would be great to have you there during the tuning of the car. Yeah. And maybe that's a good way of showing you around in the computer about how to show different kind of features, setups, etc. Very excited for that, actually. Not far away. Wow, it's like, a few weeks more, and then we will be there. Fantastic. That's the next time we will see you. And otherwise, if people have more interest in Link and want to talk more about it, you can come and visit Reese and me, of course, because I will also be there. You can chat. I'm at Gatabil. Yeah. So, and that's during last September. Start of October. You probably know better than me. Yeah, because it's my birthday, that's why. It's a good birthday, Gatabil. It is really. Nice. Couldn't be better. So just like to thank Link for having us here, and let's continue this video. Definitely. Innan. Nej, de är väldigt... drifting är ganska stort i Sverige. Här är det time attack som gäller, ser man. Men det är fint. Se här sätter de på border. Jag vet inte om de ska ut och köra. Det är ju någon time attack deltävling här, om jag fattar rätt. Ja, men vi pratade lite med Link om det. De berättade att det är väldigt många som är här och kör från olika länder, och att men vi uppfattade det som att det är en time attack-serie som är inbjudna hit. Det är mycket. Ska vi ut och kolla vad som händer? Ja, de värmer lite däck. Vi går och kikar. Om man kollar nu, liksom, hur jävla mycket läktarplatser det är. Det är helt jävla sjukt. Alltså det är gigantiskt. Alltså hur? Lina här, och sen så sladdar de in eller driftar de en lång vänsterböj där borta. Jaha. Det var roligt. Här är nog Miata Gang. Snacka eller om. De kanske är swappade, för det är ju Wankel Shop där borta. Ja, det är det som också är kul här, det är att du kan ju gå, det är inga speciella VIP-pass eller någonting. Alla får gå liksom i depån eller gå ut och kolla här på banan och sånt. Just nu så är det lugnet för storm, men vi har hört att det blir som mest mot kvällen. Ja, folk packar väl fortfarande upp, kan jag tänka mig. De hänger typ i campet lite nu, eftersom att det är så stort det med. Och sen på kvällarna brukar folk gå in, för det är då det är mest aktivitet på banan och launch competition och drifting area. Jag tror de körde från klockan 22 till 2 i natt. De har en egen yta där de bara sladdar också. Detta är ju en Formula Drift-förare. Jag vet inte om man kör Formula 2 eller Formula 1, jag har dålig koll. Mayer heter han. Och han kör ju för Toyota Gazoo Racing Team. Så jag vet att de körde med MK5 var de på Driftmasters i Riga och körde. Så jag vet inte om det är han Mayer som sitter här nu då, antar jag. Och de har en gul så här också, vet jag.
han som har byggt de här bilarna, det, om jag fattade rätt av Reese då. Och han har sin Evo här inne och det är någon jävla herrejösses helvetes. Ni ser ju, han har liksom, han värmer ju däcken så att de är rätt temperatur och allting sånt. Så jag tror den ska gå ruggigt bra. Wow! Typ såhär 35 garage eller något sånt. 40 kanske är där. Jag vet inte vad banan var till för egentligen. DTM. Det är ju barnbilen. Ja, då är vi uppe på läktaren, eller en av läktarna. Jag vet inte om man kan säga att detta är huvudläktaren. Det är typ här nere i start- och målrakan. Så är man en överblick över depån. Det är ju företag som står här, lite driftingbilar. Så det är typ 40 garageplatser och sånt där. Det är hur mycket som helst. Och där har de någon sladdgård. Och när vi var här 2018 då hade de campingen på den sidan. Men jag tror att de har tänkt till lite nu. För då var de tvungna att stänga av banan typ så här, en gång i halvtimmen stängde de av för att folk skulle kunna gå över. Men nu ser det ut som att de har campingen hit på den här sidan. Man ser ju det här är lite av campingen, men ni ser här står ju med massvis med japanska bilar liksom. Och det sträcker ju sig. Ja, man ser där med en camping. Bakom skogen där med. Ja, och där borta har de en camping också. Nu snurrar de där nere. Det är väl typ som sladdgården på Jättes. Jag tror typ alla får åka in där och sladda. Och sen är det ju ett mästerskap som håller på här. Det är ju typ tyska driftingserien som är SM. Så det är ju inte bara japanska bilar som kör driftingen här. Mestadels är ju japanska, absolut. Man ska säga 95% är japanska bilar, även som kör serierna. Så... Men det är kul att de kunde kombinera det så det händer någonting liksom. Och arenan vi är på, den är ju jävligt stor. Vi var tvungna att googla upp det igår. Det är en kapacitet för 120 000 sittplatser är det. Man ser ju här, alltså bara strippenrakan är det lätt typ 50 000 sittplatser på. Sen är det hela vägen i den velodromen. Där. Hela den läktaren. Och sen börjar den där borta igen. Och så går den runt hela vägen. Så jag menar, det kanske inte ser ut som att det är jättemycket folk på läktarna, men sen kan ni ju relatera själva. Är det 120 000 sittplatser? Ja, jag tror det är typ kanske... Det är svårt att säga. Det är jättesvårt att uppskatta. Åtminstone kanske runt 20. Ja, det lär det nog garanterat vara. Ja. Men det är mycket folk som tar bilarna med. Så det är ju... Sen tänker man, ja, det är typ... Det var som vi träffade några igår, de sa att det var fullt med bilar på campingen också. I Sverige så kör vi ofta upp bilarna till utställningen på dagen. Men här är det typ som att vi ställer våra bilar i campet så går folk och kollar den här. Så det står ju mycket bilar i campet ja, liksom. Allt möjligt.
Så det står säkert kanske 1000 bilar på bara campingen liksom. I VIP-campingen, där ser en MK5 till exempel, en gul. Ja, Och där borta en grön MK4. Ja, men det är mycket bilar, men det är så stort så det är svårt att sätta perspektiv på hur mycket folk det är. Men det är helt klart värt att besöka, skulle jag säga. Det händer mycket, det är liksom alltid någonting som... Action liksom. Ja, det är action. Skillnad på tyska förarna och svenska skulle jag säga. Jag tycker Sverige ligger i framkant i drifting och det ska jag ändå ge dem. Lite Kalle Anka är det. Det var innan vi såg det, men i alla fall i sladdbanan. Ja. Nej, men jag tror svenska förare, hade de kört typ wildcard eller någonting här så tror jag de hade placerat sig i toppen utan problem. Ja, vi ska inte underskatta våra förare i Sverige, så är det. Ja, jag ser en Hayabusa där nere, en motorcykel. Men man ser inte. Ja, vad ska vi göra nu? Dragracing snart. Ja, snart är det dragracing. Vi vill se GTR S13. Sen såg vi att det var en till GTR R35 med, jag vet inte hur mycket hästar det var. Den stod i Hot Import Area innan när det var... vad kallar man det? Hot Girl eller Pit Girls typ som gick, skulle man ta bilder med dem, då stod de vid den. Och den gjorde 357 km/h eller något sånt där. Så den går snabbt. Och typ 0-100 på 2,3 sekunder. Så jag hoppas att den kör. Det är ingen preppad bana, men de går nog rätt bra ändå, det skulle jag tro. Den här bilen som står där, en R35, den var på Ultrace. Det är 3000 hästar i den jävlen. Åh, herregud. Jag är rätt säker på att det är 3000 hästar i den. Så ska den här köra, då jävlar kommer det gå undan, tror jag. Wow. Det är fullt med kolfiber i den och jag tror jag är inte säker, men jag för mig att hela chassit är kolfiber också. Jag är inte säker, men jag för mig att jag har hört det. Det skulle absolut inte förvåna mig. Det ser ut att vara väldigt hög klass på den här. Jag ser att innerskärmarna upp till A-stolparna är kolfiber, så jag tror det är kolfiber alltihopa. Ja, just det. Och här har vi hittat S13. Den har plockat av huvudet nu. Nu kan ni se den turbon som jag snackade om. Den är stor. Jesus Christ. Här står du. Ja, det var ingen V8, det är en RB26. Motorn är en RB. Det är det sjukaste jag sett, måste jag säga. RB26 med billetblock. Ja, det är svårt att se här, men det är exakt som du säger. Ja, torrsump, så den här går nog med utan bara satan. Då måste vi ju vänta på att få se dem sen. Ut och Vi köra. var ju på Drag Revival, så nu vet vi lite vad som gäller. Ja, det Eller är hur? billetinsug också, säger jag. Med sån övertrycksventil. Den öppnar ju när det blir för mycket tryck. Och är en lustgas, eller om det är... Det kanske inte är lustgas, det kanske är metanol. För att kyla. Wow. Nej, det är nog lustgas för att spola turbon. Aha, Kan det nog vara. fränt. Som sagt, det finns helt olika nivåer på bilar här. Ja, och kolla den turbon och så jämför du med den lilla Garrett-turbon där.
Det där är nog en, jag skulle tro att det är en G30 660 typ. Nej men titta vilken söt! Den här är ju lätt. Alltså utblåset är ju typ en... Alltså hela kompressorhuset får plats i där impellen är på den där bak. Oh, wow. Ja, en jäkla skillnad. Och detta är någon Subaru-motor i den. Det har jag svårt att se. Mer än att det är en boxer. En boxermotor. Fett. Så då har vi hittat till drag racing-båset. Ja. Får se vad vi hittar härnäst. Ja. Egentligen så skulle jag väl typ beskriva det som deras bilutställningshytta, typ, där de har bilar som de ställer ut och så. Vet inte riktigt hur upplägget är, men det känns som att det är väldigt blandat med bilar här. Alltså det är allt från en super, jag vet inte, kawaii, söt bil med fälgar liksom. Alltså, jag tror det är väldigt olika här på. Och jag vet inte ens om det finns några olika klasser. Men bara för det ser jag ju en sjuk jäkla gitarr där. Och den är ju kanske egentligen inte här för utställning, men det kanske skulle varit här på en car wash. Tidigare år när vi varit här så har de haft car wash i alla fall. Och då har man ju haft den här ytan här bakom oss. Lite annorlunda från vad vi har i Sverige, men det är så roligt, måste jag väl själv säga. Vi kan väl se om vi hittar lite bilar här. Vi kan väl gå ett stråk. En sak vi har under hela dagen är väl typ en typ av decibel-contest. Får vi se sen om vi kan fånga upp om man kan vara med. Vi har inte riktigt förstått hur det funkar. En annan sak jag tycker är väldigt kul här som vi saknar i Sverige, det är bilar med gitarrkärlek. Jag dör för det där. Och det är ju inte kanske så många som tycker om det. Du kanske tycker det är lite mycket och så vidare. Men en framtid. Och lite så känns det med den här boken. Det är liksom en främst en crown, jätteovanlig. Det här står ju till och med lite info. Men i alla fall, det är kul att köra lite all-in med bilarna. Jag menar, kom igen, en folie, det kan vi ju ta bort. Sen så det är ju kul att bara kunna mixa på det. Och jag menar kontraster till en bil som ser ut som en ko bredvid, det är ju också kontrast. Man kan säga att allt finns här. Allt finns här. Det är liksom GTR med säkert en jävla massa mos. Nu står det ju dock på tyska så det är lite svårt att förstå, men vad är det vi går fram till? Vadå? Att det var något där som kunde spela. Ja, jag antar det. Lite mer sånt här hade vi velat se i Sverige. Vi har, men här har de ännu mer. Vi har inte på den här nivån. Nej, exakt. Inte riktigt på den här nivån. Står man på mappan. Det här vet jag inte om det är någon som kör på banan. Sen antagligen gör han det, för det här är gatan. Det är drag racing. Ser det på framdäcken. Jävlar, ja. Det såg jag inte en stund på att du sa det. Jävlar vad coolt. Då får vi få se den med. Här har vi gata som går med allt från driftingbilar och trackbilar och drag racingbilar. Sen är det hot in port area och sen så kommer då längre ner där vi har bilarna stående. Och idag är det sjukt mycket folk. Arena. Tyskarna är så jävla dåliga på engelska. Ja, det är helt sinnessjukt. Och de pratar och man förstår inte ett jävla skit. Trots att du säger sorry engelska och ber dem prata på engelska, då svarar de på tyska. Så det är lite så här, folket kan vara lite lustiga ibland. Så alldeles strax kommer den. Peppade jackan. 1500 häst ska han köra med nu. Det är ju 3000, men han skulle köra test. Det är första gången han kör med. Så då skulle han
Jag tror inte det är styrt nu. Nu ska vi gå över till andra sidan. Man ser att nu börjar det bli jävla massa folk på läktaren. Ja, nu började folk komma. Och vi. Så nu går vi. Vi går och kikar. Schade! Abgebrochen! Aber trotzdem schon eine 60 Fußzeit von 1,5 Sekunden und ausgerollt mit 13 Fan med alla de bilarna vi tyckte om. De har inget grepp här, så det är livsfarligt. Der Tom Schulze im Lexus. Immerhin noch 34. R35 GTR gegen Infinity. Jag vill se den. Ja, vissa vill. In Subaru. Ah, schade. Start ein bisschen verkackt. Das wäre im Subaru eigentlich besser gelaufen. Und die Super fährt hier ganz entspannt durchs Ziel. Det börjar bli kväll och det är typ tradition att de kör så här launch competition eller vad fan man ska säga. Launch-tävling, så då brukar de ställa upp typ 2 bilar mot varandra och sen så ge en på, så skriker folket och sen kör nästa. Så jag tänker att vi får kolla på det. Mm? Nice.
detta eventet unikt. Det är sjukt. I'm in the night to realize I'm in the